Nu är det bevisat. Det lönar sig att låna, åtminstone för Mjällby som lånade in Göteborgs rester och förvaltade guldklimpen Per Eriksson på bästa sätt. Här snackar vi maximal avkastning. William Leanderssons inlägg till slut till en målmedveten Eriksson som går borta laget ledningen i matchen. 1-0 till Mjällby. Samme Eriksson får sedan en gratis möjlighet. Aspers långa utspark skarvas till slut av Örebro-spelare till en framrusande Eriksson som elegant lobbar bollen över albåge och fastställer slutresultatet. 2-0 till Mjällby och det firade laget med ett kramkalas.